går inte luta. Skämtar du? Det går inte att lota alltså. Jag får inte upp hans kläder. Ja, GG. Åh, tack att du var Trevor Richard. Fy fan. Jag filmade att det inte gick att lota. Kan jag få hur fan på det här, helt ärligt? Tror ni jag kan få hur fan på det? Jag vet inte. Jag fick MX-en i alla fall. Det kommer inte ha kvar. Varför inte? För att du synkar inte datan, va? Jo. Gör du? Nu går jag tillbaka. Oh my god, asså jag... Hoppas jag fick någonting i alla fall. Då blir jag glad. Ja, helt ärligt. Fan vad kul. Ordspel. Varför är du arg? För jag bara dog dyr, eller alltså... Den tekniken ska jag köra på. Jag hittade inte CV Gaming. Där. Alltså, fick jag ingenting nu, då kommer jag börja gråta. Klart Hawaii 5-0, så det var klart. Jag fick upp MX-en i alla fall. Ready. En fel av Bulls, hon ska... Jag fick upp MX-en, men Terigen försvann. Fan vad glad jag blir. Ja. Fan vad glad jag blir.